We did this record, tracked at a place called Bear Creek, which is actually in a town called Woodinville, which is a half hour northeast of Seattle. It's this beautiful barn that's been converted and added onto. It's beautiful, huge studio. And I think it's a good place to, I think Seattle's a really creative place to make records, and there's a lot of really great studios there. So I like to record drums in really big rooms, just to get room sounds and get large space to them. På något sätt seglat ovanpå hela tiden. Det kändes spännande, men också väldigt pressen kom på för mig direkt. När jag gick och la mig i det där lilla rummet ovanpå studion, låg och tänkte på att nu är det inga omvägar, nu måste göra någonting bra, för att den här studion klarar inte av att man gör någonting annat. Here it comes, a love storm, I got a hole in my heart. And here it comes in a different form, I got a stone in my shoe. And I don't know what to do. Första dagen i studion var, ja, vi satte upp trummor, andra dagen soundcheckar trummor, och sen först tredje dagen tror jag vi började faktiskt spela och sådär. Så att det var först då, tror jag, som de så här, lite orosmomenten försvann liksom. Men då var det också så här, då hade vi värmt upp oss också tillsammans med Phil och allt sånt. Det kändes, det var helt grymt, och vi satte igång med trummorna. Jag tror att vi höll på och körde trummor i 10-11 dagar. Vi lägger ju över dubbar, så att vi lägger trubbor först och basen och sen gitarrer och så, allt individuellt egentligen. Och då när det är ens tur inne i rummet bara ensam med Phil, så var det alltid lite så här opressen, och han är väldigt noga, väldigt petig, och det kunde vara lite pressad stämning ibland, men mestadels var det väldigt skämtsamt, och kom han bara, you can do it, och bara skratta och så där. Det var väldigt bra stämning. Han har fantastisk känsla för vad som är bra och vad som är viktigt. För ibland kan det ju vara liksom att man kör om och om, men det gäller att inte slita ut liksom. Det gäller att få rätt känsla, och han är väldigt bra på det. Först innan Phil skulle komma, och vi förlängde hans tid. Han skulle egentligen bara vara här 2 veckor, men vi förlängde det till 3-3,5 vecka för att hinna med allting som vi troligtvis inte hade hunnit annars. Men det blev jäkligt bra. Vi hade mycket att göra, det var hur mycket grejer som helst. Det var trumpet och blås och massa gitarrer, all sång och allting. Men på något sätt så bara rullade det på. Det var stressigt, men det gick bra. Jag tror Phil hade en plan liksom i bakfickan hela tiden. Hur han jobbar liksom, att på något sätt pressa fram idéer liksom. Och jag tror att han tvingade oss att komma fram med de slutliga arrangemangen. Och vi ändrade inte så mycket, men det drog det ännu mer att det skulle låta mer vara som
tåg som startar och går fortare och fortare liksom. Så han alltid så här, det går Karl alltid och han tyckte att gitarren lät för distad och så sa han alltid bara så här, Carl, don't deny the rock. I shouldn't deny the rock. Okay. Like we really worked hard on making sure that the songs have really interesting dynamics and that they're interesting hooks, and worked really hard with Adam and Devon on their singing, you know, just sing strong, where their vocals are probably much louder than they've had before, which I think are important. You should have great sounding, well performed, emotional vocals, and that's not always easy to do. And I think that was a big part of it, was making sure that we delivered. Their last records were right, I think they're good, but I thought this one needed to sound more like a band, like the band playing these songs, but that doesn't necessarily have to sound live, it just has to sound them. They performed it.